Hej och välkomna till Sundhult. Nu minsann, nu är det dags för höskörd. Spot, du kan inte sitta där för jag ska köra nu. Spot. Du får hoppa ner. Spot, du får hoppa ner. Slaget för i år. Och jag ska ta och köra hemåt, tvätta av skrotoslotten så att den är i ordning till nästa år. Ta loss alla knivar och slipa dem. Det är alltid skönt när man väl ska slå att allting är i ordning. Så det gör vi alltid innan vi ställer undan det. Och sen är det dags att sätta på vändaren på traktorn.
sätter vi tillbaka den. Så vi kan ställa av den utan att den sjunker ner. Förstår du morfar, den lille ingenjörn som har varit framme. Den här, denna skivan saknades innan. Så du hade ingenting att styra efter när du skulle ändra från transportläge till körläge. Eller tvärtom. Så nu får man hålla där. Hålla lite där så att man avlastar. Så om jag avlastar lite här så kan du ta upp den. Och sen får man hålla tommen här då och dra den till sig. Nu får du lägga den på andra sidan spåret. Så håller du den till det spåret där. Har Nora vänt höet här? Eller gräs är det snarare än så länge. Jag har en gammal JF-vändare, rotorvändare, som är väldigt bra att sprida med. Och sen har vi en sidvändare som vi använder när vi stränglägger. Sen är det en Volvo BM 320 Buster som vi kör med. Tankad med HVO.
kör vi skumtorken. Så att det blir riktigt knastertorrt här inne. Håller länge. Vi får se om det blir 2 vagnar till, tror vi på idag. Vi får skifta strängarna nu, rulla dem som vi gjorde dem igår och så ska vi köra färdigt idag. Då kör vi hem med det sista höet. Och jag säger väl hej hej från Sundhult.